Men jag ska passa på att erkänna nu när jag står inför det att jag tycker det är svårt med social samvaro. Och faktiskt främst med personer som är under 18 år. Och det beror nog bland annat på att jag inte förstår alla nya förkortningar. Nu är den här förkortningen inte så ny längre. Men jag trodde länge att LOL, alltså Laughing Out Loud, betydde ligger och läser. Kollade runt på Facebook och tänkte, fan vad folk läser. Och på tal om att inte förstå, en gång följde jag med en ny bekantskap till en krog. Han spanade in en tjej och sa, häng med till det där bordet. Du får vara min wingman. Är ni bekanta med det uttrycket? Ja. Det var inte jag. Men jag sa okej. När vi kom fram till bordet stod jag bara tyst. Efter en stund tog min kompis mig åt sidan och sa, wingman innebär att du ska vara ett stöd. Säg att du känt mig länge och ljug ihop något tidigt minne. Vi gick tillbaka och jag sa till tjejen, jag har känt Johan länge. En gång på dagis kissade han på sig. Saknade ombyte. Johan tog mig åt sidan igen och sa, idiot, det ska vara ett positivt minne. Vi gick tillbaka och jag sa, men trots att han kissade på sig var han glad. Ja, tjejen gick.